Okej, vi ska titta på det här exemplet som är ganska enkelt att räkna manuellt. Men principen alltså, vi ska göra en 95% konfidensintervall för väntevärdet alltså. 95% konfidensintervall. Vi ska göra för det materialet och det här är smältpunkten för en metall. Låt X vara slumpvariabeln för smältpunkten. Alltså slumpvariabeln för smältpunkten för den här metallen är överallt. Antag att X är normalfördelat med ett väntevärde och en standardavvikelse där standardavvikelsen är okänd. I vår fall alltså den är okänd och väntevärdet också det är okänt. Nu alltså jag brukar köra, man ska köra tre stycken intervall. Z-intervall, T-intervall eller alltså proportion Z-intervall. Här alltså jag ska bestämma, ska jag köra T-intervall eller Z-intervall? I det här fallet man har två villkor att titta när delta är okänd och n är mindre än 30. Då man ska köra T-test, T-fördelning alltså. Man kan anta att det kommer från T-fördelning. Om de två villkoren stämmer, alltså ettan och tvåan. Titta här. Okänt, ja det är okej. N är mindre än 30, ja det är okej. Då vi ska köra T-fördelning. Om N är större än 30, då man kör Z. Okej. Då vi ska ha en konfidensintervall med 99%. Konfidensgraden 99% och det ska köra på T. Och jag går till min formelblad och där jag har en formel för det här. Intervallet för mu, väntevärdet, det kommer att vara x bar minus plus minus punktillskattning för väntevärde gånger t för n minus 1 alfa halva gånger s delat på n. Nu det gäller att hitta de här x bar vi kan räkna. Det här vi ska hämta från tabell. Okej. Den vi kan räkna och den vi kan. Och sen bara mata in det alltså och få ut alltså värdet. Vi vet att det första, vi vet att konfidensgraden 1 minus alfa, det är 0,95. Och det här ger alfa är 0,05. Alfa halva, det blir 0,025. T får n minus 1, frihetsgraden, det blir t får 5 minus 1, då blir 4. Då vi ska titta på t med frihetsgrad 4 och alfa halva det ska vara 0,025. Vi ska se vilken t-värde, alltså vad blir t för n minus 1 gånger alfa halva. Vilken siffra jag ska använda där. Då jag går till min tabell och man kan använda också min räknare. Jag ska visa båda två. Här i vår tabell här. 0,025 och frihetsgraden 4. Då 2,776. 2,776. Det är likadant som T-kurvan. Det ser ut likadant som det ser ut likadant som en kurva. Och jag ska titta på den med hjälp av det här distributionen alltså. Se
kan vi hitta det? Förlåt. Ctrl key. Second wash. Och då jag har invers för T då. Och vilken area jag ska ha till vänster om 0,0. Det är 2,5%. Då blir 97,5% kvar. Frihetsgraden är 4. Och jag trycker på Enter. Och den blir räknat 2,776. Det var okej. Där var den. Och sen, det gäller att alltså hitta vad är X och sen vad är S. Och då vi kan bata in i det här och sen hitta vår intervall. Okej, först vi går till X-streck. Hur mycket den är? Den är summan av alla 661 plus 657 plus 663 plus 663 igen plus 661 delat på 5. Och det här ger till oss x-streck, det blir lika med. Vi ska se, kan jag räkna den fram? Så, vi ska se, kan jag räkna? Det blir 33,05 delat på 5 och det blir 661. Det här kommer alltså 661 också. Det här är medelvärde. Vad är standardavvikelsen? I standardavvikelsen, det är roten ur S2. Vi har en formel för att räkna ut S2. S2, det är lika med, enligt formelbladet, du kan se, n minus 1 gånger sigma xi minus x bar i kvadrat, i från 1 till n. Och det här, det betyder att man ska räkna den, kvadrera, plussa över alla och sen gånger med den. Och den här formeln, det har du i formelbladet. Och det finns flera sådana formler som man kan använda. Men vi ska använda den, alltså det här första. 1 genom 1, n minus 1, alltså det blir 1 genom 4. Och det här vi ska räkna fram, okej. Okay. Då jag ska räkna först S2. Och då jag gör en tabell här. Mina enskilda värde, det är 661, 657, 663, 663 igen och 661. Nu vad är skillnaden med 661? Det här har skillnaden 0. Det här är x minus x-streck. Skillnaden är 0. Här skillnaden är minus 4, 660, alltså den minus 661, det är minus 4. Här är skillnaden 2, 2, här är skillnaden 0. Nästa rad, kvadrera x minus x bar i kvadrat. Det här blir 0, 16, 4, 4, 0. Summan av det blir 24. Nu jag har räknat den. S2, det blir lika med 1 genom 5 minus 1 gånger 24. S2, det är lika med 24 delat på 4. Det är 6. S, det blir roten ur 6. Och S, det blir, vi räknar ut roten ur 6. Roten ur 6. Och det blir 2,45. Ungefär 2,45. Ungefär. Och det är någorlunda vettigt. Vi ska kolla här. Man kunde mata in sin lista i statistiken. Edit här.
Jag har matet i första raden och jag går ut och gör alltså en calculation för de här variablerna. Så, standardavvikelsen SX 2,44, 9 ungefär 2,45 och medelvärdet i den. Okej, okay, då vi stoppar in i vår formel här. EU, det är lika med då vi tar 661 plus minus 2,776 gånger 2,45 delat på roten ur 5. Och den blir, först vi ska räkna ut det här. 661 plus minus, då jag gångrar alltså 2,776 gånger 2,45 delat på roten ur 5. Och den vi kan skriva som 3, ungefär 3. Det blir 3,04, men vi kan skriva 3. Och då blir vår intervall alltså 661 plus minus 3. Och i för u, det blir övre, det blir plus 664. Det nedre, det blir 600. Vi ska ta 3 ifrån och 2 från det, alltså 58. Det betyder att alltså med 95% säkerhet smälttemperaturen kommer att ligga där. Och man kunde göra med hjälp av det här också, miniräknaren, för sista gången vi tar det. Vi ska göra en test här och det är T-intervall. Så, och då man säger alltså okej, okay, den har jag hämtat alltså, där är medelvärdet, där är den. Och sen level för, alltså till vänster sida, 95% intervall. Alltså, då blir alltså level, om det är 95, ja, det är 95. Man behöver inte ha arean, alltså den räknar själv. Där det var 5, 5, 6, 5, 7, 9, alltså 6, 5, 8 ungefär. 6, 6, 4. Det var klart.